3204 eller matte 2A är 3140. Okej, Ellen säger att en triangel med vinklarna 102 och 27 är likformig med triangel i figuren. Har hon rätt? Så vi ska göra en figur som är inte kanske exakt lika. Som vi säger att den här är lika 102. Och den andra ska vara, det vet inte vi. Det här ska vara 27. Så 102 och 27. Den här ska vara 180 minus, vad blir det? 129. Det betyder att den här måste vara 180, den här, minus, vad blir det, den här tillsammans, 145, alltså den här måste vara 55. Och den här måste vara 51 ska det vara. Grader då. Grader, allting där är grader. Förlåt, glömde jag redan. Så det vill säga att de är inte det. Vi har bara den här och den här som är lika. Vi kan inte hitta en till, så de är inte. Så svaret där är nej. De är inte likformiga, det får skriva det.